Gubben Noak var en hedersman. När han gick ur arken planterade han på marken. Mycket vin, ja, detta gjorde han. Och han Noak rodde ur sin gamla ark. Och köpte sig budeller som man säljer. Sådana man säljer. För att dricka på vår nya ark. Han visste att en människa var torstig av naturen som de andra djuren. Därför han och vin planterat har åt lilla Gumman Noak var en hedersfru. Hon gav sin trehäcka, fick jag sådan flicka. Gifte jag mig just på stunden nu. Aldrig sa hon, kära far no. Sätt ifrån dig rörelsen, nej det ena rörelsen. På den andra lät hon gubben få. Gubben Noak brukte egna hår. Givskägghakan trynder, rosenröda kinder. Drack i botten, hurra! Och uthårn, det var lustigt Då var lustigt på vår gröna jord. Man fick väl till med hästar, inte törstigt med hästar. Satt och hängde vid ett dukat bord. Inga